Hej på er och välkomna till Ullaredhalen. Vi har ju varit i Göteborg nu 2 dagar. Och på vägen hem så körde vi då förbi Ullared. Carl, du har ju varit, han står här nu med sitt nyköpta fiskespö här. Du hade inte varit på Ullared sedan vilket år? När jag var liten. När jag var liten. Vad tyckte du? Var det kul? Stort? Ja, det är ju, jag fattar inte folk som är där flera dagar. Nej, precis. Det räcker ju de timmarna vi var där. Och jag har ju handlat lite, Carl också. Så jag tänkte att vi ska göra en haul. Alltså han ska inte vara med. Men jag ska göra en haul-video i alla fall på vad jag har köpt. Så jag har 2 stycken kassar här. Inga Ullared eller GKs kassar då. Utan det här är ju höpåsar, för jag köpte höpåsar så då packade jag i dem. Det blev skitbra. Och det här kommer ju verkligen vara så här i inbördesordning. Eller nej, inte inbördesordning. Vad blir det? Jag kommer bara plocka ur. Random, plocka random och se vad som kommer upp. Priser, jag kommer inte palla sitta med ett långt kvitto. Because I'm a tired girl right now. I'm not gonna bother. Men där det står pris på, säger jag pris. Okej, vi kör. Så först ut från hästavdelningen så har vi ett nytt hörnät. Mitt är, ja, sjunger på sista versen så att säga. Så ett hörnät. Okej, nästa grej på hästavdelningen så köpte jag en flughuva. Och den har ju så här att öronen inte är liksom i nät. Det är svårt att hitta bra som har nät i öronen. För att de är alltid jättestora, örondelarna. Så jag köpte den här. Den här kostade ju typ så här 80 kronor eller någonting. Lite osäker på storleken, jag tog Cobb. För att de var så himla stora i storleken tyckte jag. Så jag tror att den här blir bra. Sen har vi tuggummi, det kommer det komma upp fler av. Carls grejer får jag tjoffa undan. Här har vi ett klädesplagg. Jag hittade en jättefin stickad tröja. Den här. Alltså superfin med så här vida armar. Alltså tänk den här i sommar. Så fin. Och jag tog den här i storlek L för att jag ville att den ska vara så här lång och oversized. Och liksom ärmarna är liksom längre än händerna typ. Och den här kostade 179 kronor. Superfin. Så den är jag väldigt nöjd över. De hade faktiskt alltså väldigt fina klädesplagg den här gången. Mer klädesplagg här. Så har vi ett set. Med en tröja. Så. Alltså jättefint. Ni ser här detta mönstret liksom. Hur den är stickad. Och till det så var det en lång kjol. Så tänk liksom den här som är att man drar ner en lite low waist. Och så är den lång så här. Och sen så har man den här. Och den här tog jag i XL. För att jag vill att det ska vara lite mer oversized. Dock så tycker jag inte att det här liksom är en XL egentligen, den är väldigt liten för att vara en XL, men ja. Och den toppen kostade 149 och kjolen 169. Sen det sista klädesplagget jag köpte var den här blusen som jag har kollat på fast på Gina. Och de hade den fast alltså i Ullareds version och det är, nu vet jag inte hur bra den syns, men det är liksom 3 knyten liksom. Blus med lite puffärm. Jättesöt. 159 kronor kostade den. Jag vill ha den här vit också, men de hade inte vit. Så det vill bli en svart i alla fall. Så den är jag väldigt nöjd över. Sen också från hästavdelningen så köpte jag 3 stycken paket med, eller vad säger man, 1 paket med 3 stycken strumpor. Jättebra. Sen så har vi här. Alltså det här var så viktigt. Det här var högst upp på vår inhandlarlista. Det var såna här klädrollers. Vi har ju då katter som fäller. Det går liksom inte ens att ha svart här hemma, men vi insisterar ändå. Och därför behövs det klädrollers. Så här har vi 2 stycken med handtag, så vi har varsin när vi ska iväg. Så man inte behöver stå och vänta på den andra. Och till detta då så köpte vi också, utöver de rollerna som är här på, köpte vi 8 stycken
till rullar helt enkelt. Så att nu är vi kittade ett tag framöver, så det är skitbra. Jo, sen också på typ bygg- eller vildmarkavdelningen så köpte jag ett par såna här jobbarbyxor. De här har jag skitmycket i stallet. Jättebra på såna dagar när man inte ska rida, men man ska greja och fixa hagen och du vet hela det här liksom. Och då är det skitbra att ha ett par såna här. Jag har två par sen innan. Så här har vi då ett par till. Och de här kostade... Ja, det stod ju inte ens på dem. Men jo, de kostade typ 199 tror jag. Yes, ett par såna. Jättebra. Vi har mer tuggummi. Det här ska vara i bilen. Ja, tuggummi. Och sen till hemmet så har vi fryspåsar. Och det var det sista för första påsen. Också då så köpte jag ju 3 stycken höpåsar. Så att det är de vi har packat i. Så att det är de här från Hansbo Sport. Käckt med ett sånt fönster man kan skriva på. Jag behövde liksom köpa 3 till höpåsar så att jag kan packa dagar i förväg om jag ska iväg eller så att det behövdes. Så skitbra. Så det var första påsen. Och sen har vi andra. Jo, vi kan ta de här som står här bak. Jag har köpt lite häst, vad heter det? Tillskott och mat. Så i bilen, så jag tog inte med den säcken upp för den väger typ så här 20 kilo och det är Meffes kraft. Så ja, jag köpte kraft till honom. Det var faktiskt billigare än vad det är på Granngården, för där betalade jag typ 289 tror jag, och på Ullared kostar de typ 229 eller 239. Ja, så det var väl ish 50 kronor billigare. Men sen så köpte jag också en ny bytta med magnesium. Det behövs. Oh, hej. Och sen köpte jag också en bytta med B-vitamin. Det var nog bara denna de hade i pelletsform. Jag har från Trichem just nu deras B-vitamin i pelletsform. Men de hade bara från Kraft då, så jag tog den. Jag har haft den innan liksom, men den är ju dyrare än Trichem liksom. Men den var ändå lite billigare på Ullared i alla fall, så det var bra. Nu kör vi nästa påse här. Det är inte jättemycket kvar, för alltså, vi handlade inte jättemycket ändå. Vi har en diskmedel här. Det behövdes påfyllning. Sen köpte jag en tvättpåse för att min har gått sönder. Här har vi en till höpåse, så att 3 höpåsar totalt. Vi köpte lite chips till vägen hem. Vi har avfallspåsar. Vi har hårspray. Sen så hittade jag de här 2 som jag blev jättetaggad på. Hårbanden. Som är alltså superfina. Kolla på det här mönstret. Detta mönstret är ju inspirerat av Missoni, för jag har velat ha, de har ju sån här hårband, men de kostar typ så här flera tusen, vilket är helt orimligt. Och då hittar jag de här, kostar typ så här 30 kronor stycken någonting, som är i de här typen av mönster. Alltså så fina, så de är jag skittaggad på. Använda i sommar. Sen köpte vi tvättmedel. Vi har tuggummi igen. Vi har 2 stycken, vad heter det? Tandkräm. Sen så har vi, det här älskar jag, det är från Lambay Stuffing Dry Clean Soft, tog jag den gången. Jag har haft den vanliga Dry Clean alla gånger, men de hade inte den på Ullared, så jag tänkte att jag testar den här soft, för att den vanliga Dry Clean, den är ju liksom, jag använder den som ett texturspray, och den kan bli väldigt, väldigt texturig, så att det här är soft-varianten. Så att den ska bli superspännande, och den kostar typ så här 49, och jag nu är den här mindre size, men när jag köper typ på Lyko så kostar den stora dry clean typ 300 spänn. Och den här kostade 50. Så det var väldigt bra pris. Sen jag tror också att det kanske är att den var så mycket billigare för att de har bytt utseende på de här, har jag sett på Lyko. Så att det kan vara därför att den är ännu billigare, för att det är så här, de säljs ut nu. Sen mitt favorit torrschampo, Got to Be.
dry shampoo. Alltså den här är skitbra, ska jag säga. Jag är inne på dag typ 4 sen jag duschade. Och mitt hår, alltså det hade behövt duschas. Men den här är så himla bra. Den är den, jag har provat så mycket torrschampo. Och detta är det enda torrschampot som är liksom... Det ger liksom inte den här torrschampo-texturen. Vissa gillar det, men jag gillar inte det. Liksom. Jag vill ha flow i håret. Och inte att det är stelt då. Uppe här i botten. Så att, ja. Så att den här är skitbra tips. Nu ska vi se. Jag köpte också en hårborste. Från Lambay Staffsing. Jag behövde en ny sån här variant. Så att med mitt löshår så använder jag såna här typer av borstar när jag fönar håret. För då tar jag liksom borsten, fönen och liksom så, ni vet. Men min som jag har, den har liksom på riktigt typ smält. Jag kanske borde sänka värmen, men det blir liksom det när det är så tätt med fönan liksom. Ja, i alla fall. Det är en sån här borste. Ja, ah, den var jättebra. Okej, nu har vi inte så mycket kvar. 3 grejer faktiskt. Disktabletter. Och sen de 2 sista grejer är hästgrejer. Och då har vi Summer Spray. Den här. Jättebra. Den var billig. Kostade typ 100 spänn. 119 eller någonting. Och vi vet ju på sommaren blir det ju liksom skitdyrt med sån här. Och sen till sist en hovolja. Jag tog bara någon billig från Emmin. Ja, jag tyckte att borsten på den här, nu ska inte jag läcka olja på vår matta eller så, men jag gillade borsten på den här. Så den blir nog trevlig. Jag använder ju mest den här mot sommaren liksom, för att återfukta hovarna. Och det var det. Sista hörpåsen då. Så 3 hörpåsar. Det var allt vi köpte. Eller jag köpte. Jag har inte visat Karls grejer. Men det var liksom lite t-shirts och strumpor och lite fiskegrejer och såna där saker. Ta supergärna och tryck en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!